Hejsan hejsan, Marcus här på Pöllespott. Det är ett stundande Vansbro sim om några veckor. Ni som håller på med en svensk klassiker kanske har Vätternrundan framför er nu då. Här presenterar vi Sofie också, en ny kollega. Jajamän. Du gjorde ju en svensk klassiker förra året. Ja. Hur kändes det egentligen, den här spotkommentaren? Ja precis, hur kändes det? Det var fantastiskt jobbigt, fantastiskt roligt och väldigt utmanande. Ja, hur lade du upp din träning egentligen inför när man gör en svensk klassiker? Ja. Eller hur lade du upp den, rättare sagt? Precis. Fokuserade som sagt i den här tiden väldigt mycket på just Vätternrundan. Sen när det var klart så var det direkt ner i pluret. Okej. Okay. Vad, är du en traditionell bröstsimmare eller en lite, har du crawl inom vad gäller? Nej, bröstsim kör jag på. Okej. Okay. Just det, bröstsim då. Då har vi faktiskt tagit fram ett lite enklare paket, Vansbropaket, där det just gäller våtdräkt då som man måste ha. För det är ju ganska kallt nu i både Vanån och Västerdalälven. Vi har en lång modell, Multix, 2,5 mm neopren, dubbelsidig nylon. Neopren så att säga. Finns även kort modell då. Till det kan man komplettera med glas om man är intresserad av det. Det är en lite enklare racemodell upp till en lite mer större glasöga. Med reflekterande för solen då. Hur lade du upp din träning efter Vätternrundan nu då? Ja, jag framförallt försökte ju få en del tid i just öppet vatten. För det är ju det som är det mest utmanande. Det här med säkerhet då måste man också tänka på lite. Ja. Det är alltid roligt att vara två, dubbla glädje såklart. Absolut. Det är ju faktiskt ett riskmoment att ge sig ut i vattnet. Ja. Hade du någon hjälp eller någonting? Jag försökte alltid ha med mig någon när jag simmade. Alternativt så som sagt, har man inte det så då finns det ju hjälp. Ja, precis. Så att säga. Och det är ju också någonting vi säljer idag. Det är ju en boj. Alltså, här får du ju plats med lite... Ja, till och med mobiltelefonen får ju plats här då. Men det är som sagt, det är ju att du ska ju synas i vattnet, ja, helt precis. Enkelt. Och skulle det vara så att du får någon kramp eller någonting så finns det ju flythjälp då med den. Vansbroveckan då, eller Vansbrodagen då, den aktuella tävlingsdagen där. Tyckte jag ju då, arrangörsmässigt är ju en liknande Vasalopp, ja. Cykel-Vätternrundan. Arrangörsmässigt helt enkelt. Ja. Sen är det där, jag tycker om att vara ute i god tid. Har du några tips där du kan komma med? Sådär? Som sagt, ute i god tid, mycket viktigt. Känn in atmosfären och bara njut av dagen. Någonting jag har att komma med är att man tar på sig sin våtdräkt halva vägen och så går man den här 2 kilometer till start. För det blir ju ganska mycket folk där borta vid start då. Absolut. Lite uppvärmning. Ja. Ja, det var vi ville ha med denna gången. Lycka till. Ja, lycka till allihopa. Ja. Kör hårt. 1, 2, 3.